Are you gonna eat some food, Hugo? Hey! Can we smoke the potatoes here? Hey, Hugo! How old are you? You're 19 weeks old. 19 weeks old? Hmm? 4.5 months almost, right? Mm? Let's see, titta vad duktig du är. Det här går ju jättefint. Mm. Mom is wearing a nice Swedish-like coconut shirt. Mm. Haven't worn that in a while. Yeah. Vad gott! Do you like potatoes, Hugo? Oh, you want a spoon. Mom, you're feeding fast, fast, fast. Oh, look at you doing it yourself there almost, Hugo. Och så känner jag lite oj på det med handen också. Mm, puttar du på lite? Jag kommer. Where is mommy going? Get some paper. Nu kommer det goda igen. Nu kommer det goda igen. Our left-handed little guy. Mm-hmm. He only works with his left hand. Hey, Hugo. Is it yummy to eat the food? Come here. You're really, really lonely now. Mm. You're so good, Hugo. You're so good, Hugo. Mm? Gick ett bättre tugga. Men det tar slut. Pappa har lite små med maten idag. Jag tar det. Fine, next time we'll do two, okej? Okay? Men han har rätt, det är bara smakprover. Så. It's all empty, Hugo. Well done, Hugo. You ate all your food up again. Du vill ha mer. Du nöjer dig inte med det du har fått. Då ska du få lite rapsolja också. Vatten först. Tack för det. Det är svårt att dricka när man händer ner med det. Så ja. Du kan hålla i pappret så du behöver inte hålla i munnen. Så ja. Det gick inte så bra den idén. Du kan hålla mamma i handen. Så, oj. Nej, men håll hon i handen.